Lass! Jürgen ist ja. Jürgen Gries. Hallo, der Energie. Was geht denn von mir? Ut i stora vida världen. Jaha, varför då? För ganska länge sedan, någonstans i Sverige, fanns en liten by. En bit utanför byn så låg en bondgård. Där fanns en häst. Kor. Och höns. Och grisar. Hörru Jönsson, va? Om du fortsätter sådär så är det snart en rökt kor. Vilket svinaktigt sätt att ta sig in på Konsum. Och grisa ner. Jag måste leta efter lyckan, sa tuppen. Vad menar han med det? Jag är den lilla grisen. Jag lever här i byn. Och är väl på sätt och vis en ganska obehaglig syn. När jag väntar mig i leran, när jag bökar i min jord, när jag slafsar i mig resterna från bondens middagsbord. Under stjärnklara nätter jag drömmer mig bort till någonting mycket bättre, som jag hoppas kort och gott. Mina kriskamrater älskar att vältra sig i dyn. Jag går upp ur skiten och tar en sväng på byn. Men alla som jag möter skriker åt mig då. Det borde vara böter på att uppföra sig så. De sätter på sin näsa en klädnypa så här. Då vill jag åt dem fräsa. Sluta, gör inte så där. Men vem ska kunna gilla en smutsig liten gris? Det luktar